Hej och välkommen till den här videon. Jag heter Emma och jag har varit och volontärarbetat på en skola på Zanzibar i 3 veckor. Skolan som jag har jobbat på ligger i en by som heter Matembe och den grundades 2012 av organisationen Tamani Foundation. Jag känner hon som var rektor på skolan under tiden jag var där och det var alltså genom henne som jag fick upp ögonen för det här. Då jag bokade resan så gick jag genom volontärresebyrån amsungo.com, vilket gick supersmidigt. I nuläget måste alla svenskar som vill volontärarbeta på skolan gå genom Amsungo. Och så här såg det ut där man bodde. Så det här är skolan. Där är en av skolbyggnaderna. Och här är den andra. På undervåningen är det 3 klassrum och ett kontor. Och där uppe är det som en aula. Där de brukar ha morgonsamling om det regnar. Annars brukar de stå här ute. Här är också 3 klassrum och sen är det lite kontor, en sjuksköterska och en datasal. På övervåningen ska det bli ett bibliotek och några till klassrum tror jag. Och så om man går igenom porten här så kommer man till där vi volontärer bor. I det där huset och våra rum. Och sen här äter vi frukost, lunch och middag. Man bor alltså som i en liten etta. Man har ett kök, en säng och ett eget badrum. Och det ligger precis intill skolan som ni såg. Man måste dock vara beredd på att dela sitt rum med någon annan om det är många volontärer på skolan samtidigt. Nej, nu ska jag inte prata mer. Här kommer några klipp från då jag var där samtidigt som jag översiktligt berättar om vad jag gjort. Enjoy! Första veckan började med att jag fick sitta mycket i olika klassrum och titta på hur lektionerna gick till. Medan fick jag fundera på vilken slags lektioner jag skulle kunna tänka mig att hålla i. Sen fick jag titta på då andra hade individuell undervisning och sen testade jag själv. Jag hjälpte även till med lite administrativt som att skriva ut papper och renskriva prov på datorn. På eftermiddagarna var det vuxenutbildning som gällde. Det var vi volontärer som tog mest ansvar över de här lektionerna. Det började med dataundervisning och därefter var det engelska lektion. På fredagen var det sportdag. Det var lite kaosigt men allt ordnade sig till slut och alla hade superkul. Efter sportdagen var över så passade vi på att gå ner till en av villorna och bada i poolen. Efter det bakade vi en ananaskaka till barbecuen som vi hade på kvällen. Under helgen fick Tamani besök av en tandläkare och hans familj. Så under lördagen kollade de igenom alla barnens tänder och började behandla dem som behövde behandling. Då barnen var klara fick de en liten present och sen fick de gå hem. Jag tillbringade lördagen med att först titta på film med barnen och sen valde jag att inte hjälpa till så mycket mer eftersom jag kände att jag behövde vara ledig.
Under söndagen fortsatte behandlingarna och då satt jag med barnen och väntade. Under den här veckan var det fullt sjå med att förbereda prov, för den här veckan var det nämligen provvecka. Jag var även med och höll i 2 bildlektioner under veckan. Jag fortsätter att ha individuell undervisning då och då. När jag hade tid över så städade jag lite grann. På eftermiddagarna var det vuxenutbildning som vanligt, fram till torsdagen då det var avslutning. Då bjöd vi alla på lunch och sen satt vi tillsammans och åt. På slutet höll några tal då de sa tack och sa hejdå till allihopa. På fredagen följde jag och några andra med Tamanis fotbollslag till en fotbollsmatch i Stonetown. Matchen slutade med vinst för Tamani och innan vi får hem blev alla bjudna på glass. Vecka 3 var full av förberedelser inför annual day, alltså skolavslutningen. Vi gjorde kostymer, fjärilsmasker, vek inbjudningar, byggde scen och barnen övade för fullt i klassrum och på scen. Eftersom vuxenutbildningen var avslutad så hade vi det väldigt lugnt på eftermiddagarna. Så på torsdagen får jag och 2 andra volontärer till Stonetown för att shoppa lite innan hemresan. Och på lördagen var det äntligen annual day.
Jag har absolut utvecklats under den här resan. Jag har fått möta en helt ny kultur, träffat massa nya människor och fått testa på att vara lärare. Jag hade aldrig gjort det innan jag kom dit och det var verkligen kul att få utveckla mitt ledarskap. Det som var jobbigast var då språkbarriären hindrade en från att förklara saker för barnen och se till och så. Och det roligaste var att få hänga med de andra volontärerna och lära känna dem, uppleva kulturen och känna att man faktiskt gör en liten skillnad. Att vara volontär på den här skolan betyder jättemycket för själva skolan, för organisationen och för byn. Så gå in på Tamani Foundation och Amsungos hemsida för att läsa mer. På Tamanis hemsida kan man även donera pengar om man vill och allt går självklart oavkortat till skolan. Tack för att du har tittat!